view alltså. Se om den går till attack. Hur går det med kassaskåpsfifflan? Jävlar vad jag skulle vilja ha en bounty med alltså. Ja. Är det någon ny som har varit här ute? Nej, det var nog det de knät igår. Kom igen nu då, jag är så jävla fiskesugen! Kom igen nu då, jag är så fiskesugen! Ska du åra? Ja, du är fixalterad så det går inte. Hej, så fiskesugen vet du. Det var en precis en sån här båt som Röskbrick och Knorrhane smugglade cigaretter på med saltkråkan. Skrämmer inte iväg fisken utan du känner i åren precis som man gör när man vänder grädde. Det är här vi ska fiska, den här fisken skrämmer vi bort dit vi ska nu. Så ja, lugna och fina tag. Ska du säga att det blir middag på bordet? Isak, oroa dig inte. Jag fick gratis gymkort 6 månader. Det har allt jag gjorde till gymmet. Var det? Ja. Och som en stackars maskin. Men det är lite kul, eller hur? Ja. Nu, vi kör lite dokumentärfilm emot det. Det här kommer ju komma ut. Mitt i naturen? Ja, vad heter det där som du brukar kolla på? Deadliest Catch? Ja. Ja. Det här är ju... Stay tuned for another season of Deadliest Catch. Då är det vi som kommer ut. Då kommer du bara... Jag kommer vara känd för att jag bara tjatar om att jag vill ha fiskebounty. Ska kolla om det sitter en snäckare i. Kanske var lite sallad ändå. Åh, så tar vi en längre där. Där är skickat spöt också. Så man får liksom dum. Kom igen då, bit nu då, marulk för fan. Men mamma får fisken inte upp en gång. Åh, det är så jävla bra att kasta så. Oj. Nu. Oj, det är jätte också. Ja, sjöodjuret. Nej, nu är det nå, nu är det nå. Nu. Vi pratar om troll. Jag sa ju det, vet du. Jag har inte varit här förut, men jag kände det instinktivt. Du var där borta tidigare, rakt fram där borta. Oj. Och så kände jag kände bara det så där instinktivt, den här sjätte sinnet. Dit ska vi. Dit ska vi. Ja, tredje kastet. Pang, här är middagen serverad. Att det var en liten jävla, du. Ja, men förstorade förvarsen. Va? Vilka bilder? Va? Det är inte bara TV4 som kommer vilja ha de här. Discovery Animal Planet tror jag, helt klart. Swedish Pro Fishing. Alltså, det var ju, jag trodde det var en liten mört. Alltså det var ju inte ens... Han kämpar inte ens emot. Han hängde ju bara med. Ja. Han var ju typ, han måste ju ha varit på otrolig jävla maraton innan. Är jag med eller? Nej. Oj. Men de ligger och liksom vilar upp sig tills de har kraft. Ja. Jo, de har ju. Det är ju sista. Det är typ ungefär som om de tar en monster. På slutet där. Ja. En Red Bull eller någonting. Bra tur med det där att sätta på kameran. Eller hur? Ja, visst tappar vi ett paket i så fall. Ja, eller... Ja, det var ju de här musarna som var borta. Det ser ut som ett ånglok i sig. Just det, det är en ankare till. Ta upp det! Ja, just det. Jag tyckte att det var lite jobbigt. Kanske inte visst om det, men här, just i den här sjön så tränar ju australiensiska laget i Rom 99 inför Sydney 2000 faktiskt.
Ingen brydde sig om vad jag sa. Då körde de här igen. Och då var det jag som var lärde upp de tekniken. Med hur gammal var du 99 då? Jag var... 19? Ja. Och då fick du lära upp ett helt lag. Ja, jag lärde upp de tekniken med att rå med ankaret i. Jaha! Ja, så det är därifrån, det var därför jag inte sa någonting innan. Ja, man bygger upp sådana otroliga muskelmängder så att man kan nästan jaga gäddan själv. Med våra händerna. Det vill jag se. Jag kunde det. Vänta, håll i den. Jag kunde det strax efter 2000 där, men sen har jag legat lite runt. Bara köpt fläskfärs och billis. Jag har lite vit kvar. Du kan gärna filma ner lite här, Johannes, kolla på. Jag är blöt på benen. Det är jävligt snyggt. Ja. Jag kör den här tekniken för jag blir så svettig, vet du. Så kyl jag ner. När jag stänker vatten. Det måste ju vara bra, liksom blodomloppet i fötterna. Ja. Få ner blodet till en bra temperatur snabbt, liksom. Det är därför jag blöter ner vristerna. Ja. Lägg i vankar då. Oj, det är ett spö, Johannes. Nej, nej. Vad gör ni för något? Nej, men vad fan vad läskiga det är. Så är det någon som slängt sig rätt i vattnet. Vilka barbarer. Ja, nu har jag fått en knut mitt på här. Men seriöst, vad arg jag blir. Men det spelar ingen roll, det är ändå fisk. Har du fisk? Nej, nu knyter jag om. Nu vart jag så jävla stressad, nu vart jag så jävla fiskesug. Men nu knyter jag om. Ja. Den där kan vi kasta i en, vad heter den? Nej, den där ska vi äta. Oj. Oj. Där ute kanske är bra, va? Fast det är jobbigt läge att stå på. Ja. Fast om man lägger sig precis här, ni kan vi kasta åt båda. Ja, men gör det. Längs båda sidor. Ro. Jag ska köra ett sista bara. För han var uppe och jag såg ut som han surfade på vågorna där. 3-4 gånger. Varför gör du sådär? Det är såhär sportfiske. Jävlar vad jag skulle vilja ha en bounty nu alltså. Ni fiskar för att det är kul, jag gör det ju bara på fiskespel. Ja, jävla skitunge alltså. Säger ingenting och så springer omkring med Bounty i fickan. Jag hade åtminstone kunnat fått den att lukta på den. Det var ju slut i bara pappret. Är allting låst nu? Kolla, solnedgång och Bounty. Och mygg. Och mygg, så inåt helvete, så nu går vi.